Hej och välkommen till en helt ny video. Den här videon är i samarbete med X-Gamer. X-Gamer är energidryck i pulverform. Jag har fått 7 olika smaker hemskickat till mig. Jag kommer gå igenom smakerna strax. Och det här är då energidryck i pulverform. De är sockerfria. Det är ingen kolsyra såklart eftersom det är pulver liksom. Jag har druckit de här nu under några dagar och liksom testat mig fram. Och liksom, ja, jag har liksom kollat och känt hur smakerna är. Och liksom, hur känns det att dricka någonting sånt här. Och det känns jävligt bra. Det är väldigt bra smaker. Smakerna är otroliga liksom. Jag tycker det är väldigt gott. Jag har en Nightshade och det här med smakar vindruva. Den här är jävligt god. Den påminner om Kool-Aid nästan. En lite svagare version. Eller det beror på hur mycket pulver man har i också. Sen har vi en Nuke Fusion. Och det här är då lime. Väldigt trevlig också. Den här med lite sprit i. Jag säger så till alla drycker, men det är så jag fungerar. Sen har vi en Hydra Storm och det här med cola. Det här är en av mina favoriter. Jag kommer säga sen vilken som är mina favoriter. Jag har redan sagt det nu. Men den här är riktigt jävla god. Den här smakar som typ så här cola shots som man kan köpa på krogen eller typ så här cola nappar eller någonting. Den här är riktigt jävla god alltså. Den var faktiskt jävligt bra. Den är lite sur och syrlig. Och, den är fräsch. Den är riktigt fräsch. Smakar som nästan typ så här smält isglass, cola isglass, typ Iglo. Vi har en Sakura Fury och det här är med smak av körsbär och när jag blandade den här så blev jag väldigt röd i mina händer som ni ser för jag är väldigt klumpig. Och det kom dricka överallt eller på mig i alla fall. Men den här är också väldigt bra. Jag är inte jättestort fan av körsbär överlag. Det är gott, men ni som gillar körsbär kommer älska den här. Vi har en Somberry och det här med smak av bär och vattenmelon. Den här är en av mina favoriter. Den här är riktigt jävla god och jag ska dofta lite här bakom. För den, alltså den, den här är riktigt jävla trevlig. Den smakar nästan lite typ så här. Den doftar lite som sån här tabletter, sån här dextrosol. Vad heter tabletterna, Melinda? Dextrosol. Sen har jag också fått 2 såna här små shakers. Man ska ju då hälla i det här med vatten. När man ska hälla i det i vatten så ska man bara skaka runt lite. Den här är jävligt fin tycker jag. Den här var riktigt trevlig. Och sen har vi en Hyper Beast. Och den här är med frukt och bär. Jag vet inte vad det är för frukt och inte vad det är för bär. Men den här var jävligt god också. Den här doftar väldigt mycket frukt och bär. Doftar lite som så här ett fruktigt te nästan. Den här var asgod också. Alla var goda faktiskt. Men vi har den bästa här. Det är en smak som jag saknar som heter Blue Nitro tror jag. Eller bara Nitro. Och det var Hoffas favorit. Och Hoffa var den första som gjorde en video om de här. För en månad sedan tror jag. Nu är jag här. Och jag är näst först på svenska YouTube-scenen som gör det här. I alla fall. Det här är den godaste. Det här är Power Crush. Och det här är med smak av ananas. Och jag älskar ananas. Både liksom att äta och dricka. Och snort ananaspulver också. Asnice. Men den här var riktigt jävla god. Det här är en sån här bra grej som Hoffa sa i sin video också. Jag kommer citera honom lite nu. Men det är bra grej att ha med typ på jobbet eller någonting. Du kan lämna en burk där. Det är väldigt liksom, det är smart istället för att ta med sig kanske massor med burken Monster om man gillar energidryck då. Och jag älskar energidryck, verkligen. Och nu kommer jag också citera Hoffa lite här, för det stämmer ju hos mig också. Det här är väldigt populärt bland gamers och jag är ju ingen gamer, men jag älskar energidryck. Det är fan livet alltså. Jag tycker det är väldigt smart. Jag tycker det är riktigt soft att bara liksom gå ner på morgonen och blanda en sån här och sen sätta sig vid skrivbordet och skicka iväg sina mejl och jobba lite och sådär. Men jag tycker att det känns lite nyttigt också när man blandar dem så här. Och de är ju sockerfria också allihopa, vilket är jävligt bra. Det finns sådana med socker som är den gamla versionen där. Jag tror att det här är 4.0 edition. Och de är då sockerfria. Jävligt goda, en sån här burk kostar 299 kronor. Och det är billigt. Med tanke på att du behöver bara typ 1-2 skopor liksom. Man får med en skopa, jag ska visa. Man får med en sån här liten, och jävlar vad det ryker. Och så här ser pulvret ut. Jävligt trevligt. Man får med en sån här liten, så kör typ 2 såna här så får man väldigt mycket smak. Och som sagt 600 gram, det är 60 portioner och den är sockerfri. Och det hade varit gott med lite is i den här också. Det står till och med här att man kan servera den bäst med is. Och här har jag faktiskt blandat den i en sån här. Det är också X-Gamer. Jag har blandat här en Power Crush. Och som ni ser på färgen, det är väldigt fin färg. Det här är då en väldigt ljuvlig ananasdryck. Den där är fortfarande den godaste alltså. Jag älskar ananas. Den är riktigt jävla fräsch. Det är perfekt i sommaren också. Och som sagt, ingen kolsyra eller någonting. 299 kronor. Man kan köpa dem på Max Gaming. Jag kommer länka till den hemsidan i beskrivningen och länka till X-Gamer. Stort tack till dem. Och som sagt, jag tycker det här är en bra grej. Jag var lite så här, alltså jag tvekade lite först, eller tvivlade lite. För att jag gillar ju en iskall monster. Men de här var faktiskt jävligt goda. Och mina favoriter, det är de här just nu. Det är de här 4 här, nu kanske inte ni ser dem, jag får sänka kameran. Det är de här, det är Power Crush med ananas, det är Hyper Beast, frukt och bär. Och det är Hydra Storm, cola och det är Somber med bär och melon. De är de bästa tycker jag. Sen finns det ju som sagt Blue Nitro, den har jag inte här. Det är med smak av blåbär och det var Hoffas favorit tror jag. Det ryktas som att den är jävligt bra. 350 ml och sen typ 2 skopor pulver eller 1,5 hade jag nu. Men 2 funkar också. Häll i det, skaka några sekunder bara och sen är det bara att dricka. Jävligt nice och det är bra så här, liksom när man ska iväg och ja. Istället för att släppa med sig massor med burkar. Och den här kan du stänga också, vilket är väldigt bra tycker jag.
eftersom jag cyklar väldigt mycket nu på sommaren och eller överhuvudtaget, och då brukar jag alltid köpa liksom någon annan energidrick eller liksom så här burkar. Då måste du dricka upp den direkt, du kan inte liksom lägga ner den i väskan. Så det är väldigt bra att liksom blanda det hemma och sen bara ta med den ut. Men de är riktigt goda i alla fall. Stort tack till X-Gamer. Men i alla fall, ni borde gå in och köpa de här och testa de här, för de här var riktigt jävla goda. Som sagt, jag var lite tveksam, men det var faktiskt jävligt gott. Och sen om man har en soda stream så kan man ju göra så att man får lite kolsyra också om man föredrar det. Men jag tyckte det var gott som det var faktiskt. Och väldigt kul med energidrick i pulverform. Men en burk 299 kronor, 600 gram och 60 portioner. Och det är ju som sagt väldigt billigt i längden. Och det är väldigt smart att bara blanda med lite vatten och sen bara svepa den liksom. Istället för att tänka så här, jag har ingen Monster, jag har ingen Red Bull när jag vaknar. Nej, men då har du det här, gå ner och blanda den. Och så har du liksom en perfekt energidryck. Och sen när ni köper den här så anger ni rabattkoden Väsby. Allting kommer stå i beskrivningen, men ange rabattkoden Väsby så får ni 10% rabatt på de här, vilket är jävligt bra. Och då går ni in då på Max Gaming och där finns de. Och så du bara beställa hem lite och testa. Rekommenderar de här starkt alltså, verkligen. För de här var riktigt goda och det är mycket liksom. Alltså en burk kommer räcka länge om du inte dricker en jävla massa. Men det är väldigt smart och de är väldigt goda, det är bra smaker. Och jag ska försöka få tag på Blue Nitro också för att testa den. Jag har ju nu druckit de här redan innan jag gjorde videon. Precis som Hoffa, jag och Hoffa är väldigt lika. Jag gillar honom. Stort tack till X-Gamer för de här, betyder väldigt mycket. Jävligt kul att testa, som sagt. Alla länkar finns i beskrivningen och om ni ska köpa de här så tycker jag, eller tycker ni måste fan använda rabattkoden Väsby för att få 10% rabatt, vilket det är skitbra. Och sen är det bara slå till på de här. Och sen kanske ni kan skriva till mig om ni har testat de här och säga liksom, eller kommentera här vilken favoritsmak ni har om ni har testat de här. Och har ni inte testat dem så borde ni göra det. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att kolla in länken i beskrivningen och glöm inte att fan slå till på några sådana här. Jävligt bra att ha med eller ha i skåpet på jobbet eller i skolan. Det beror på hur gammal man är. Jag vet inte om det är någon åldersgräns på de här. Men som sagt, väldigt nice med energidryck i pulverform. Jävligt kul att blanda. Skriv vad ni vill se för videos i framtiden så kommer jag försöka ordna det. Har ni något speciellt önskemål, skriv det och ta hand om er där ute. Jag älskar er alla. Och det var väl det jag skulle prata lite om i den här videon bara. X-Gamer, stort tack till dem. Jävligt gott.